Så här killar, en premiär börjar närma sig ruskigt fort. Tiden flyger förbi. Så här, som individ så handlar det om att börja prestera. Göra en bra prestation. Individuellt där ute. Idag börjar det. Göra den prestationen så pass bra så att du gör skillnad för laget. Helt enkelt. Så att den prestationen individuellt gör laget bättre. Det är det handlar om. Så att i slutändan så kan vi göra en bra prestation som lag. Det är det absolut viktigaste i slutändan. Okej? Okay? Se till att få det här med idag. Du, vem är jag som tränare? Jag är väl en samlad kompott av min erfarenhet det jag gått igenom som människa och som spelare i den här miljön. Vissa värderingar som har fastnat hos mig är väl de mänskliga värderingarna. Nog kopplat till min egen karriär och den skadehistoriken jag hade och min fotbollsbubbla sprack och de mänskliga värdena med vänner och familj och livet efter fotboll som är viktigt. Samtidigt som att ge 100%, vara närvarande, ge ditt allt och sen därifrån så kan du bara bli nöjd om en spelare gör det. För då har du gjort ditt bästa, sen hur långt eller hur kort du liksom kommer på det är en andra fjol. Så länge passionen och viljan och gör sitt bästa, gör man inte det, då blir det svårt för mig att acceptera det. Om man har den här råtalangen, men du lever bara på talang, men du behöver det sist också för att maximera ut det hela. Så det är väl det korta svaret skulle jag vilja säga, att de två sakerna. Trio central, så det är, vi ligger kvar i fyran, vilket betyder ytterbackar kommer ha massvis med tid. Det här är ett lag som helst vill falla hem och de hamnar där nere och är i det blocket, vilket blir extremt tight. Så det kommer bli, för Henry sett, väldigt svårt att hitta yta här inne, men ni måste vara där inne för de här små inspelen, framförallt andra bollspelet. Så inte de är ensamma och vi har varit någon annanstans och sen kan de ta en kontring. Och helt olika yrken. Jag kan säga att när jag var yngre, att kunna titta längre fram och säga att jag skulle vara tränare, aldrig i livet. Jag var faktiskt inte så jättefotbollsintresserad. Och kunde allt kring fotboll, alla VM-spelare och varenda spelare i Sverige och så vidare, utan jag spelade mest och maximerade mig på det sättet. Tränarfrågan kom lite mer när min skadehistorik kom och fick mycket egen tid och reflektera andra saker och vad vill jag för någonting i livet, vad kan jag för någonting och vad intresserar mig. Och då låg det nära till hands att ta steget till tränarsidan. Och då är man ung och färsk och man tycker att jag kan det här, det är liksom jäkla driv, men du är gröngöling länge när du tar första steget till tränarsidan. Det tar lång tid att lära sig och få den erfarenheten av hur grupper fungerar, hur du lär ut och vad som folk kan gå igång på och bygga en stor organisation för att över tid få resultat. Så man fick lära sig den vägen och det är nu när jag blivit lite äldre, lite mer rutinerad och har lång tid kvar, så ser de nya tränarna som kommer, så känner man igen sig att man vill fixa hela världen på första veckan. Men det tar tid, så här, lugn och försöka var en mentor och hjälpa och guida dem för att minimera den tiden som man lär sig så fort som möjligt. Och tränaryrket i sig är så mycket större än att bara stämpla in till träning, göra jobbet, åka hem. Som det kanske är lite mer som spelare. Det är mycket planering och det är mycket mer omhändertagande av en större organisation. Spelare, ledare och koppla ihop det till klubben, vad klubben faktiskt vill också. Så jätteskillnad. Nej. Fullt naturligt är det. Vi hamnade i ett läge där det kanske blev, det var nödvändigt med en större omstrukturering.
i det hela. Vissa som valde att sluta och gått vidare och vissa som vi behövde gå skilda vägar helt enkelt. Och det var ju tajmingmässigt med kontrakt som går ut och hela den situation vi var i, så var det nog väl valt tillfälle att göra en hel omstrukturering än att göra den halvt. Utan vi alla behövde en ny start för att få in ny energi och hitta, ta nästa nivå i det hela, för att ta det vidare, alltså IK Brage. Så på gott och ont är det. Men nu är vi här och nu är det en ny framtid. Att inte den är på film faktiskt. Ja, den är klass. Riktigt bra. Alltså det är sjuka, han ligger. En bra bild, det är så vi tränar. Ja. Ja, han ligger alltså utslagen, spyr. Och liksom alla samlas. Tamimi ligger på ena sidan, Henry i hörnet, spyr. Och så kliver, ja men samling. Han hankar sig upp liksom. Och så kommer han joggen. Nej men, ta det lugnt. Då kör han maxlöpet, så skrattar han bara. Och sen efter den samlingen går han tillbaks, städar upp, tar upp spyan med händerna, slänger den och spolar rent med vatten. Karaktär. Så bara, nu är det fint. Nej, vilken jävla kille. Så vi. The way we roll. Ja. Nej, men jag gillar honom. Nej. Ja, det är det. Någon som har tagit till sig och kunna omsätta den information vi försöker ge. Syns ute på plan och har ändrat sitt spel ifrån det vi har scoutat och förväntat oss. Så finns absolut en spelare som har stuckit ut. Henry Slättsjö måste jag ge hatten av till honom, den tid han har haft här nu på kort tid och de stegen han har tagit. Det är ju en härlig, ung, energifylld kille som är lite som en konstnär. Lite yvig och är lite överallt. Som man kan tänka sig är, glömmer lite saker här och där, men ändå har det där konstnärliga, kreativa i sig. Samtidigt som man är väldigt professionell och tar hand om kroppen på ett väldigt, väldigt bra sätt. Efter varje träning så är han i gymmet och stretchar ut, han tar god tid på sig. Samtidigt som den information vi ger honom omsätter han i praktiken ganska fort också, vilket är imponerande. Så ja, spännande karaktär. Så, Reine Niklas, lås gipen. Verkligen varje gång så vi vågar kliva upp direkt från början. Och när vi kliver upp, då blir vi mer utsmittade. Och då igen så här, blir det mer individuellt. Räkna in och ta det ansvaret. Går mot en sidan, acceptera den raka bollen, lyd och vinn den bollen. Det är inte så mycket premiären i sig, utan det är mer vi ser vad den här gruppen går för. Det känns jätteinspirerande och kul. Där vi har fått göra, inte så mycket, jag ska inte säga mycket rätt, men det är spännande. Den här gruppen har kommit ihop på ett fantastiskt bra sätt på en väldigt kort tid. Vilket vi har haft en bra scouting och sen behöver vi ha lite tur också, för vi kan inte veta hela och alla personligheter, men vi har träffat rätt i mycket tycker jag. Så det har gjort att helheten ser spännande ut. Det finns mycket energi att forma till något. Så det ska bli jättespännande att dra igång serien. Och sen får vi slåss varje helg och se vad som kommer ut ur det.